idag har jag skördat en påse. Lite mer än en påse. Det här är julrosfrö. Och genom att sätta påsen över blomman när den har bildat en frökapsel gör att jag inte riskerar att fröna trillar till marken, utan jag fångar upp dem i den här lilla påsen. Den här vanliga smyckespåsen, men man kan också bara knyta ihop en liten bit fiberduk eller någonting annat. Och här på botten här har jag mina frön som jag kan så. Blomman bredvid, den ser ut så här. Den är alldeles tom. Den har alltså redan fällt sina frö till marken för att jag inte var där och tog den precis i tid. Och så är det med julrosor. De har jättefina, tjocka, kraftiga frökapslar. Och sen innan man har hunnit veta ordet av så har de öppnat dem och då är de på marken och jättesvåra att hitta. Och det är trevligt med alla dessa spontana frösådor, men ibland vill man ha en liten kontrollerad frösådd. Och därför samlar jag mina frön så vet jag vilka blommor de kommer ifrån. Julrosfrön har kort hållbarhet. Därför sår man dem helst så snart man har skördat dem. Gärna någon gång redan i juli, augusti. Här gömmer sig den röda julrosen. Här har jag haft tur och kommit precis när fröna är mogna, men innan de har hunnit trilla till marken. Det är bara några timmar bort innan jag hade förlorat dem. Det är inte mycket svårare att så perenner än att så andra saker som sommarblommor och grönsaker. Men utvecklingstiden är längre. Därför måste man vara extra noga med till exempel jorden. Jag har valt en vanlig trädgårdsjord på påse som är gödslad och fin. Och så har jag kombinerat den med ungefär 30% pimpsten. Pimpsten gör att fukten hålls kvar bättre i jorden. Och att den också blir mer väldränerad. Eftersom fröna ska ligga länge i den här krukan så är det viktigt att jorden varken blir för blöt eller för torr. Jag har också valt en lite större modell på krukan, inte den allra minsta, eftersom de små krukorna torkar ut så lätt. Sen är det bara att ta upp sina frön. Här har jag min lilla påse som jag har samlat in. Det här är röd julros, en art som blommar tidigt på säsongen och därför är fröna också mogna lite tidigare. De här svarta fröna lägger jag ut med kanske 1 centimeters mellanrum i den här krukan. Man kan så ganska tätt. För det här kommer att skolas om flera gånger, alltså planteras om flera gånger. Så, det var de fröerna. Någonting kvar vid föreställningen? Nej, inte alls. Och sen täcker jag bara fröerna med 0,5 till 1 centimeters jord. Det viktiga nu är att hålla sådden fuktig under hela groningstiden så att den inte torkar ut. För har fröet väl börjat gro och den sen torkar ut, ja, då är det svårt att få igång den igen. Därför ställer jag den inte i solen utan ställer den skuggigt men ganska varmt. Om man vill vara extra säker på att hålla kvar fuktigheten så kan man sätta krukan i en plastpåse så här. Och så glöm inte att titta till sådden då, minst en gång i veckan, gärna ett par gånger i veckan så att den håller sig fuktig och fin. Och sen är det bara att hoppas på att man ska få riktigt många fina plantor. Det är ju så här att julrosor har en tendens att korsa sig med varandra, vilket innebär att jag kan få en annan färg på blomman än den jag hade från början. Själv tycker jag bara det är jätteroligt. Vill man ha garanterat en viss färg eller ett visst mönster, ja, men då får man köpa en planta när den är i blom. Eller lära sig att isolera blommor.